Artikel 12 Åsiktsfrihet och rätten till att bli hörd. Det är en viktig artikel som erkänner barn som aktiva deltagare i samhället och ger dem rätt att uttrycka sina åsikter och bli lyssnade på i frågor som rör deras liv och välbefinnande. En av de grundläggande principerna i artikel 12 är att barnets åsikter ska beaktas i överensstämmelse med deras ålder och mognad. Det innebär att barnets rätt att bli hörd inte är absolut, utan att det finns en viss flexibilitet beroende på barnets utvecklingsnivå. Barn i olika åldrar och mognadsstadier kan ha olika förmåga att uttrycka sina åsikter på ett tydligt sätt och det är viktigt att ta hänsyn till detta för att säkerställa att deras rättigheter respekteras. Att barn har rätt att uttrycka sina åsikter och bli hörd är en viktig aspekt av deras värdighet och autonomi. Genom att lyssna på barn och ge dem möjlighet att delta i beslutsfattande processer som påverkar deras liv erkänns deras rätt att vara delaktiga och bli tagna på allvar. Detta främjar deras självkänsla och självförtroende och ger dem möjlighet att utveckla och uttrycka sin identitet. Tack för att ni har tittat på den här videon! Vi ses i nästa video!